Nu sitter jag på en ganska speciell plats med en ganska speciell person. Nämligen på din, Carl Svantessons veranda. Ja, eller balkong ska jag väl säga istället. Tack så mycket för att du tar din tid ur din, vad jag antar är ganska upptagna vardag. Det är ingen fara, det är kul att få vara med. Ja, du har ju varit författare i 34 år och det är ju en ganska lång tid. Det är då mitt första verk publicerades. Men egentligen började min resa långt tidigare än så. Jag förstår. Vet du själv vad det var som drev dig till författaryrket? Jag kommer från en ganska problematisk barndom. Min far var en ganska misslyckad pusseltillverkare. Ett öde som han ofta beskyllde oss barn för. Ja, och utifrån den barndomen så har du ändå lyckats att pussla ihop ditt liv ganska väl. Ja, vi är alltså här för att diskutera Carl Sandessons nya verk High Speed Inox, en bruksanvisning om OBH Nordica Kettle 1,0 liter. En bok om teorin och praktiken bakom en vattenkokare. Det här skrevs på uppdrag av OBH Nordica, eller hur? Det stämmer. De hade hört om mina tidigare verk. Ja, och då refererar du till verk som bruksanvisningen för Optigrill Plus och First Kitchen matberedare. Bland andra, ja. Boken är på 4 olika språk, vilket jag tycker är väldigt imponerande. Du behärskar alltså både svenska, danska, norska och finska? Nej, den skrevs på svenska och sen översattes den. Jaha. Här skriver du, läs noga genom bruksanvisningen innan du använder produkten för första gången och spar den. Är det här en metauppmaning till läsaren? Att det man läser i boken är allmängiltigt hela livet? Ja, det skulle man kunna säga. Jag förstår att du har studerat vattenkokare mycket nära för den här boken. Ja, jag levde med en vattenkokare i nära in på 4 år som research. I kapitel 2, sidan 7, så skriver du: lämna aldrig apparaten obevakad. Och då frågar man sig, har det här med din egna barndom att göra? Ja, enligt mig ska inget barn behöva genomlida den tortyr det är för ett barn att behöva gå obevakad. Ja, det är ju en mycket stark passage i den här boken. Slutligen så skulle vi vilja be dig att läsa lite grann ur din egna bok. Men nej. Vattenkokaren består av 2 delar. Själva kannan och en lös kontaktplatta som kan vridas i alla vinklar. Vattenkokaren kan endast användas med medföljande kontaktplatta. Rulla upp sladden och linda eventuellt upp överflödig sladd under kontaktplatta. Sätt i kontakten i vägguttaget och ställ vattenkokaren med vatten upp på kontaktplattan. Apparaten startas med knappen som sitter under handtaget. Lampan lyser. Vattenkokaren slår av automatiskt när vattnet kokar. Signallampan slocknar varje gång
Du lyfter vattenkokaren från kontaktplattan, slår strömbrytaren automatiskt ifrån och lampan slocknar. Detta förhindrar oavsiktlig uppvärmning om vattenkokaren ställs på kontaktplattan igen. Därför måste du komma ihåg att slå på strömbrytaren igen. Om du vill koka upp mer vatten. Dra alltid ur kontakten när du inte använder vattenkokaren. Tack så mycket. Jag förstår att du är redan igång med nästa verk. Blir det vattenkokare igen? Nej, den här gången handlar det om en stavmixer. Men mer kan jag inte säga för tillfället. Jag förstår. Tack så mycket för att du tog dig tid. Tack själv.